Jag kan inte tro det. Jag kan inte tro det. Jag kan inte tro det. Kan inte tro det. Jag kan inte tro det. Jag kan inte tro det. Jag kan inte tro det. En man från Skandia. Ni vill få mig att tro på man från Skandia. Ni vill få mig på man från Skandia. Ni vill få mig att tro på Skandiamannen. Ni vill få mig att tro på Skandiamannen. Ni vill få mig att tro på Skandiamannen. Ni vill få mig att tro hur de får man va. Håller mig vaken. Jag kan inte sova. Palmemordet håller mig vaken. Jag kan inte sova. Och så har det varit flera år. Anders B, säg mig vad du såg. Anders B, säg hur länge du stod utanför det korima. Anders B, jag kan inte sova. Jag måste få veta var
tre eller två. Sorgen och bestörtningen är alltså stor. Jag vet vem det var, vem som sköt Olof Palme från Närhetens trön. Jag skriver ett brev till en privatspanare. Jag skriver ett brev till en privatspanare. Kanske ska han intressera sig för min teori, fast det heter hypotes. Som är konstigt. För ingen kan vara inkompetent som polis i det. Nej, ingen polis kan vara inkompetent. Jag skriver ett brev. Därför var det spånare. Jag skriver ett brev. A mystery in Sweden. Who shot the prime minister in 1986? When Jeremiah Carlson was an infant. I know who did it. Maybe the police, maybe Scandiamanin. Maybe the military, maybe his wife. Some say it was all a theater with a goddamn script of hundreds of people who shuts up. Forever give that actor a Grammy for making his heart beat and then stop. Whew! Sweden will never heal again. Sweden will never heal again. Sweden will never heal again. Sweden will never heal again.
until that murderer is caught. Det är ju så otroligt, man förstår det bara inte. Det har bara hänt. Jag tycker synd om en man som hette Stig Enström. Stackars Stigan! Stackars Stig! Det är ett hedersmord, förtal av avliden. Stig Enström vänder sig i graven. Stig Enström vänder sig i graven. Stig Engström som arbetade över för att åka med frugan till fjällen. Jag tycker det är fruktansvärt. Det värsta som kunde hända så är. Alla förstår att det var en konspiration. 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 Till och med Gunnar Wall. Tusen sidor i en bok kan inte ha fel, det var en konspiration. Det var en konspiration, punkt. Det var en konspiration, punkt. Det var en konspiration, punkt, slut. Ingen Morelius, jag vill lira
med dig. Jag vill sitta i din bil och stirra på färdbutiken och titta noga, noggrannare än du sa om en väntande gärningsman. Kan det stämma? Jag tror du var splittrad av många intryck. Jag tror du tittade på dina vänner i det avgörande ögonblicket. Jag tror du missade mördarens sista steg. Jag tror du la ditt pussel fel. Men du, jag beskyller dig inte, inte alls. Jag beskyller dig inte. Vi är bara människor, vi är bara människor. På färdbutiken.